du vara med och stärka kulturarvsforskningen för ett framtida bevarat och levande kulturarv? Här i Riksantikvarieämbetets kulturarvslaboratorium arbetar vi med forskning och utveckling som breddar och fördjupar kunskapen om kulturarvsfrågor inom aktuella samhällsutmaningar. Nu utlyser vi bidrag för att stärka kulturarvsforskningen inom tre betydelsefulla områden. Ett första viktigt område framöver är hur ett förändrat klimat och samhällskriser påverkar kulturarvet. Här behövs forskning så att vi kan både bevara, använda och utveckla kulturarvet. Ett andra område som vi vill lyfta fram är kulturarvet som en kraft i utvecklingen av ett hållbart samhälle med goda livsmiljöer där vi människor både kan bo, leva och arbeta. Slutligen så vill vi också uppmuntra till forskning som sätter fart på den digitala omställningen inom kulturarvsområdet så att kommande generationer ska få tillgång till våra gemensamma minnen. Vi söker samarbeten med universitet, högskolor och kulturarvsinstitutioner, men också med er som arbetar med naturvård, klimatforskning och krishantering. Välkommen att söka bidrag hos Riksantikvarieämbetet för forskning och utveckling. För museer och kulturmiljö. För kulturarvet.